Är det någon slags coachtrick att vi börjar med de sämsta eller? Jag är höger då. Ja. Jag byter med Molla. Hallå! Men Molla in och kör. Nej. Fan också. Nej! Ut! Helvete också. Men brillan! Brillan är bäst när han vilar. Mål! Jag är helt slut. Bra brillan! Och Nick! Let's go, that is power. Plus! Mycket bra. Bra brillan. Molla. Plus. Jag har det. Kevin. Han är hållen jävlar. Bra brillan, den är din. Mitten! Fan! Jag är trött. Dansken är het. Danish power. Men för helvete, Rick. 16-5. Det är din, det är din. Mycket bra! Du har den, ta lugnt! Det är bra! Skicklig! Ja, möta upp han i mitten. Welcome to Gävle. Ska jag börja? Oj, oj, oj. Det kommer bli kortare byte av mig. Förhoppningsvis. Vad ska vi byta sida? Nej. Är det sidbyte? Nej. Det är fan 40 meter till byte. Det är passningsskugga. Ah, byte.